Jag var där när bergen bildades, väckades och lavan stillnade. Om materiens ångest och längtan vet jag mycket. Men djupast i mig, långt från den vackraste skimrande ytan, finns ett stort mörker av vishet. Genom mig strömmar drömmarna fritt. Först kom grönskan och sedan djuren. Jag släckte deras törst och gav dem liv. Jag har gett liv till mycket. De första människorna som kom var vandrare. Jag lyssnade på deras sånger och skratt när de följde renarna. De som sedan kom var annorlunda, och de kom för att stanna. Det fanns en kraft hos dem, men också ett våld, som om livet handlar om att vinna, segra, betvinga. Men de var modiga och svindlande skickliga på att styra sina båtar, rida min rygg. När vårarna kom och isarna gick upp, fyllde de mig med timmer. Stockarna dansade och for i mina forsar, men det är lätt att slinta på dansande stockar. Det hände att någon av dem tappade fotfästet och föll, men han reste sig. Det fanns andra som aldrig hann resa sig. De tog jag i min famn och förde till mina hemliga källor djupt under vattnet. Det var då, när jag ännu var fri, när jag ännu hade kvar all min kraft. Jag har ingen känsla för den här älven mer. Det är bara vatten som töms och fylls. Det är som ett badkar. Ibland är den breddfull och sen drar man ur proppet och är den tom. Va? Så det är inget levande för mig. Vattnet här nog mer. När jag var barn så mina föräldrar huvudsakliga levebröd var ju fiske då, så på våren så flyttade vi ju upp efter hela sjösystemet och fiskade. Då när vi växte upp, det var ju om Sverige vi skulle lära oss, kristendom och geografi, Sveriges geografi. Så jag kan Hallands bäckar vill jag kalla. De skulle vi kunna utan till, men älvarna här uppe hade vi ju ingen större kunskap om. Och att man i Jönköping hade en tändsticksfabrik och att man tillverkade klägaljar